Nej men hej. Ja, en kram. Mm. Tack så mycket. Och då ska vi se det här går. Vedant har inte mött så mycket Rachel och Kevin har inte mött så mycket Jubei. Smushmark. Du är smart att fixa med streamen så jag snackar goja. Det ska bli roligt. Ja, men det är intressant för Rachel är ju väldigt poke heavy och så här, måste sätta upp traps och sånt. Och Jubei har väldigt mycket movement så... Ja. Jajamän. Det ser jag. Det är svårt att möta Rachel. Hon, så länge hon har vinden och hennes pokes är äckliga. Det är... Oh. Nummer den. Ah. Ja, okay. Kevin missar. Men Kevin på ändå missar igen. Oh shit. Kevin hade fick en ordentlig start här. Ja. Ah. Ingen vind. Ja. Oh. Grant lyckas install. Kommer den där pinnen göra någonting? Han kan detonera den sådär. Okej. Så den gör ingenting som om George försöker komba? Nej. Ingenting sånt. Hon kan inte göra... Det där var en snuskig cross-up. Den har en cross-up. Ja, nya driven. Han får den här för han gjorde sin install innan. Ah. Jubei byter drive. Han får också... Vet inte om Dant kommer med det. Han försöker göra en parry. Jubei har lite wonk parries. Men Jubei har ju... Han har ju en räcka. Då han slicear. Han försöker... Ja. Oj. Du ser det nu. Du ser det nu att han gjorde det här uppslaget. Yeah. Det är bara för han install också. Räckan ändras. Så man kan göra specials. Okay. Så Jubei install blir väldigt intressant. Enda nackdelen är att... Ja, det är farligt. Ja, nu kommer djuren här. Ja. Batten är också äcklig. Ja, yeah, det är Rachel's famous overhead. Hon gör 5A. Ja. Och så hoppar hon upp och gör vind neråt och kommer ner med en jump A. Så det är en overhead på 10 frames. Du måste gissa. Det är sjukt jobbigt. Ja, men hon behöver vinden för det. Så det är en resurs du kan kolla efter. Mm. Men Rachel med vinden... Och då ser man väl på hela skärmen att det blåser, right? Ja, du kan ju också kolla på hennes mätare. Vindmätaren också. Så länge hon har den så kan du tänka dig tyvärr att det kommer vara 50-50. Ibland måste du bara gissa. Det är suger. Ja, det är så rart. Men George har Kevin här eller Smushmurf i hörnet. Ja. Ja. Projector grabben, Kevin, patient, blockad, installen. Ah, smart val av overdrive där. Ingen active flow. Där kan man option selecta när man gör den där direkt efter blocken, eller hur? Om man trycker på... Inte option selecta. Jag tänker på overdrive, right? Du kan hålla in den. Om du ser att de har gjort en attack när du aktiverar overdrive, du kan ju bara hålla in den för att få ut igen snabbt. Det var det jag menade med option select. Man kan hålla in den om man ser att han är i... Yeah. Fast grejen är att du ska egentligen inte göra det, för du är odödlig startup. Så det är bättre om du gör en attack och får fatal count istället. Okay. Du kan göra väldigt mycket äckligt om du får... Speciellt om du gör den rå. För att om du gör overdrive rå... Vet inte om jag skulle ha behållit bursten, men den där är äcklig, fladdermusen. För det är som pålen, men den trackar dig. Så, okay. Så det är som att hon kan bara göra el på dig, när som helst. Det är inte kul. Man kan undvika det om man springer, om man har momentum. Men det är äckligt mot sega karaktärer. Tiger har inte en kul tid. Jubei är lite enklare. Ja, nu är vi mixen. Instant overhead. Ja. Plus, du får inte trycka någonting efter blixten. Jag tror hon är plus 13 eller mer. Ja, hörnet. Lägger ut bats. Lägger ut George. Det är kul. Jajamän. Är det... Kommer den här vinden? Det är en super, men om hon gör den så får hon tillbaks vind. Yes, för Rachel får bara vind så länge hon står på marken. Gör den i luften får hon ingenting. Mm. Så... Ja, overhead till... Ja, det här är intressant. Ja, overhead. Det här är väldigt intressant. Ja. Oh, purple grab. Jag tror att det var första tecken i hela turen. Ja, snyggt. Spring undan, det är det. Jubei som är liten. Ja. Flyger runt. Kevin burstar. Kevin vill ha bort den här katten. Det här kan vara det, va? Overhead. Mixen. Så det var 1-0 till George. Jajamän. Var det deras första? Det där var deras första. Ja. De körde... De körde 3 runder. Ja, det blev så långt alltså. Jajamän. Gud, min hjärna är seg så jag hänger inte med. Smörsmålet var de kör random stage, vi får ny bana också. Med Jubeis fin i bakgrunden. Yeah. Vad sa du? Smörsmålet var i första runden. Första runden. Ja. Ska vi se. Det är ju också riktigt med Rachel. Där har vi mixen. Jajamän. Var det low? Ja, hennes 5B är en low. Men, men det var inte det som hände. Vedant, det stod counter på Vedant, så att han försökte masha ur det. Okej. Ja, försökte... Han var redo. Wow. Ja. Kevin har lärt sig från mig. Yeah, det är mitt fel. Han har kört för mycket mot dig. Så det... Ja.
Ja, yeah, där är Jubis vanliga drive när han liksom slicear igenom. Yeah. Och det enda hans drive gör då är att han lägger ett märke på dig. Som han gör super, då gör han teleports behind you. Oavsett vart. Det är det enda det gör. Det har jag sett. Det är coolt på sitt. Nej, men det, hans första drive är faktiskt okej för att ta hand om zone. För han är odödlig mot projektiler under en viss tid. Men Vedant gillar installen, för han får mycket bättre combos och mer mixat opportunities och det där. Och sen får han okej efter också, eller hur? Jajamän. Yeah. Yeah, know it. Det är det där, ja. Ja, det där är overheaden där. Till den. Ja, där, super. Ja. Mixat igen. Ja, overhead. Den är jobbig att dela med. För att om du försöker masha typ en low eller 2A, då whiffar du. Han hoppar över, ja. Jajamän. Han har en sån. Det är många karaktärer som har såna, faktiskt. Jin har ju det. Det är möjligt att jag whiffade en och annan jab på honom. Jajamän. En low jab. Men det är skrämmande, för man vill inte göra flesta karaktärer vill inte göra standing jab. För det whiffar på crouchers. Ah. Så vissa karaktärer har privilegium. Jubei har det till exempel, för han är så kort. Yeah. Det är faktiskt en nackdel. Han är alltid, han är alltid considered crouched. Att han, det är sant, och då får man också de... Man får bättre kombos av det. Hej till mina vänner i chatten. Det är Rev här igen. Jag tänkte fråga er hur det går i turneringen, so far. Ja. Det går, det gör det. Yeah. Vi har en bra tid och analyserar just Jubei matchups och liknande. Och vi har både Verdonia och Ekim som skriver lite ibland. Berätta för mig om den här matchupen som inte kan någonting. Den är väldigt svår för Jubei på ett sätt. Regen typ en SK-karaktär som, om hon får låsa ner dig så låser hon verkligen ner dig. Mm. Men George här är, ja, yeah, det där är Hampus. Det är vår kära resten rädd. Och George tog allting. Det var hela matchen. Jajamän. Ja, det är okej. Det är lugnt. Nej, men George spelar Jubei som är en typ av mid-tier karaktär väldigt bra. För Jubei har väldigt tricky movement. Mm. Han kan liksom backdasha, springa fram och typ short-hoppa och ändra sitt momentum ganska mycket. Som Yoshi. Ja, lite som Yoshi, I guess. Om man ska göra den liknelsen.